Elektropop, hela döden, elektropop, brorsan vi kör. Jag måste ställa för ljus, otroligt. Och lite glow. Vad gör du för något? Men jag gör rent bakrutan med. Välkomna alla tittare här till Carpool Karaoke med Braje och Sebastian. Woohoo, fantastiskt. Just det, det är den. Vågorna gungar mig. Underbar himmel seglar jag. Ingen som gungar mig. Nu ska vi se så vi åker rätt här. Jo, men vi ja, har... Vi åker rätt. Ja, nu har jag alltså, mitt lokalsinne. Det ska faktiskt säga mitt lokalsinne bra i. Det kan man till 99% lita på. Alltså. Jag har så sjukt bra lokalsinne. Nej, men alltså seriöst. Vi åkte så för långt. Hur gick det här till? Ja, vi har åkt ganska långt här. Vi har åkt jättefel. Ja, vi måste... Vad är det för låt nu då? Varför vet jag att jag kommer inte på? Jag känner igen jättemycket. Då vann jag den. Nej, det gjorde du inte alls. Det gjorde du inte alls det. Måste gå vidare i tävlingen, Braje. Man kan inte bara säga vad det är för låt. Jag kan den inte. Jag kan bara det. Ja, men då kan du få poäng om du inte själv vet vad det är för låt. Jo, det var jag som vann. Jaha, du ska också... Okej, vad är det här för låt? Jag kör runt här. Nej, för jag vill ha. Nej, okej. Du hade kunnat köra runt i det. Det är en rondell, vet du. Ja, du ska ha McDonalds. Ska ha en milkshake, va? Det kan vi faktiskt ha. Ja, då kan tycka. Alltså, nu. Ja, men vart fan ska han? Ska han kanske lära sig blinka när han sätter sin bil? Okej, okay, Brian, nu när vi kommer fram så betalar jag din milkshake. Om du säger, hej, det är Brian från Idol här. Jo, snälla Brian, jag lovar dig. Ja, hej, det är Brian från Idol här. Hallå? Hej. Sebastian och Brian från Idol här. Vi tänkte beställa. Jag vill ha en milkshake jordgubb stor. Ja, och sen vill vi ha en McFlurry Dime. Någonting annat? Ja, vi tänkte ta med. Ja, det blir för när ni åker därifrån. Ja, precis. Ja, det var det jag tänkte på. Jättenyggt. Det är väl klart. Tack. Jag har inga pengar på mig. Nej, alltså, så du skulle betala men nu skiter du i det. Det är jag som betalar det. Jag har inte mitt kort på mig. Ja, precis. Ja, exakt. Braje undrar om man kan få sån rabatt om man är en offentlig person. Nej, det tror jag tyvärr. Tyvärr, Braje. Ja, typiskt. Fan alltså. Nu kommer jag på vad jag tänkte säga egentligen. Det här kan vara roligt, men det kan vi ta nästa om vi kör genom drive-thru. Vad hade du tänkt säga? Nej, jag hade bara tänkt säga, har ni milkshake jordgubbe eller? Ja, okej, okay, ja, men då tar jag vanilj. Jag rimmar på från underground nivå. Här skulle jag nog svänga av, va? Det skulle du göra, ja. Ja, ah, vad härligt. Nu, fan också. Du förbi dig med. Mm. Skoj. Mm. Håller det ganska lugnt. För tidigt nu, nej, nej, det var nog jättebra, tror jag. Det var ju helt rätt. Nej, det var inte alls. Nej, det var inte helt rätt alls. Un, dos, tres. Para la carra matar la partilla. Nor, pro, det. Nu kommer vi ut på en till motorväg. Ja, vi måste vända om. Vi åkte alltså från en motorväg till en annan. Men nu är jag helt övernervös. Var inte det. Jag vill verkligen inte åka bil mer nu liksom. Så, vänster hela vägen runt ska du. Bra. Nej! Du lyckades Sebastian, fantastiskt. Nu är jag glad igen. Mm. I Stockholms terräng, det tittar jag vill åt. Jag är mikropoppa de boppa, jag är mikropoppa de boppa.